Nu ska vi göra experimentet. Ja. Vad säger du om att få ringa hem mitt under Vasaloppet? Det ska vara kul. Ja, ska vi testa då? Ja, vad har du för nummer? Jag har 08. 08. Mm. 756. 13, 17. Tror att det här kommer att fungera? Ja, så bra som Televerket har varit nu på sista tiden så ska det väl fungera. Nej, var det upptaget? Eller funkar det inte? Nu står Televerket så här på spel här, vet du. Ja, nu står deras ära på spel här. Om du... Ja. Ska vi se om det är någon hemma? Ja, det tror jag väl. Vi skulle ju sitta och titta på oss på tv, så det ska väl vara hemma då. Ja. Det är upptaget. Eller fungerar det inte? Upptaget. Det är upptaget. Jag tycker att om det nu vore så att de står och tittar på dig i tv-bilden så skulle de lägga på telefonluren. Ja, lägg på telefonluren nu gör han, hör du, för jag ska ringa hem till dig nu och prata med dig en stund här. Nu försöker vi igen. Ja. Släng på luren nu. Ja, du får ta numret en gång till. 08. Ja, det här är ju spännande. Och se om det fungerar. Nej du. Nej du, det här går inte. Nej, jag också är något fel för hon ser det så hon tittar på mig nu. Tittar hon på mig nu? Ja, men du måste lägga på TV så ser hon dig nu. Ja, nu måste du lägga på lur nu han. För katten, för jag vill prata med det här nu. Skyndar du på nu? Ja. Jag kan inte stå här till klockan tre nu inte. Sändningstiden är dyr. Ja, du kan ju bara frysa. Vet ja, också. Visst. Det är riktigt bra. 756, 13, 17. Ja. Ja, det är rätt nummer. Det är rätt nummer. Funkar inte det här nu så vet jag inte vad vi ska göra. Då får du nog åka. Ja, då får du åka. Ja. Titta, ja. Nu funkar det. Ja, ja. Hej! Hej! Hur mår du? Jo, det mår bra. Ser du mig på tv till och med? Ja, vad kul är det. Hur är du med Lillan då? Sitter hon och tittar där hon också? Ja, inte. Ja, vad är ju synd det. Du får spela loppet sen åt nå. Ja, får göra det. Hur är det hemma då? Ja, det är bra. Ja, det är kul. Berätta hur det är loppet istället. Jag kan hälsa från mamma och jag har träffat henne ett par gånger här ute efter spåret. Ja, det går bra. Ja, det går bra det, fast det har varit slitigt. Jaha. Slitigt och dåligt spår är det. Jaha. Men jag ska väl klara mig ner hoppas jag. Ja. Det är kul. Ja. Må så gott. Ja, vi hörs ikväll. Ja, det gör vi. Ja, det är kul. Lycka till. Ja, tack så bra. Hej då. Hej. Jaha, det där måste ju vara ett härligt telefonsamtal att få och att ringa upp, va? Ja, det där var kul det där. Ja. Verkligen. Ja, det är första gången jag har varit med om någonting sådär. Ja, visst. Det är både tv och alltihop, va? Ja. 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 En stor dag. Ja, det är ännu större när du kommer på sen. Ja. Ja. Hej på er allihopa där hemma i tv. Tack för att du hade tid att stanna till här en stund. Ja, just det. Ja, det är fint. Då så går vi vidare någonstans.